ben, Bosse. Nej. Man måste vara jämna på det som är. Ja. En gång till. Vad händer nu? Okej. Nu tar vi vilket ben börjar man med? Det är drängen, der skifter Det är plads inte inden så de piger. höger. Vi börjar med höger över vänster. En, två, vi måste vara jämna par. Nej, det blir roligare. Ej, det var sjovt. Här håller ni så med jämna par. Nej, jag kan vara på mitten. Jag dirigerar. Men prøv, nu der står 2 mænd der ved siden af hinanden. Der er noget galt. Men vad har vi damerna som är 2 fel? damer. Nu blir det perfekt. Och vad händer nu då? 1, 2, 3, 4. Runt, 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 runt. Mätta. 1 och 2 och 3 och 4. Nu är det. Och runt, och runt, och runt. Och 1 och 2 och 3 och 4. 1 och 4 och 2, 3 och 4 och runt. Nu kommer musiken. Nu kommer musiken. Vänta, nu ska jag sanera här. Någon har fått kasta på. Har vi trampat i det allihopa? Ja, antagligen. Hvor var den? Ja, den har hörnas först. Ja, jag har stövlar på. Det var bra. Är det någonting? Ja. Nu kommer musiken. Träna nu lite. Alla har försvunnit. Ja, var är Tord någonstans? Är det hallen. han skulle sanera kattskiten. Tord? Nej, inte Tord. Nej, det tror jag inte. Tog han vägen då? Du har jo instrumenterne, du kan måske spille regne med. Men lærer den til næste år. Med ett skratt ur sin säng. Solen står på Nu ska vi sanera först. Jag vet inte var det är någonstans. Rönnedalan valsar över sjösala äng. Någon är någonting jag allihopa. Stjärnan har fått ungar och dyker in ur alla gröna drömmar och fingrarnas musik. Se så många blommor som redan slagit ut poäng. Rönnedalan virvlar sina lurviga ben. Under vita skjortan tittar Vi måste sanera lite innan. som en lärka ut i solens sken. Jakob har Hans rätt som gungar på Nu får vi ta det igen, Boel. Nu har vi sanerat. Nu är det färdigt. Nu får ni ställa upp er så får vi ta det här. hans gröna dag. Det var varannan.